gjør oss liten tills att vi får en synlig kasse som ni förstår. Betyder det här att du kommer att be dig ut i parkerna och överge ishockeyspelandet? Ja, jag ska väl prova ett år i alla fall som Arne Kvick gjorde från Bollnäs. För han verkar ju lyckas bra på det året han höll på. Blir det svensktoppen? Det tror jag säkert. Man måste tro man ska komma någonstans. Du tycker att det låter bra? Ja, skapligt i alla fall.